We wanna watch Philip Winter TV. Okay. It's a Saturday vlog. Yeah! Hej! Hänt i veckan. Yeah. Veckan har varit ytterst ointressant. I måndags och tisdags gick jag till skolan, i onsdags och torsdags var jag sjuk och i fredags gick jag till skolan. Fast fredagar är ändå ganska nice för jag har musik hela dagen och slutar 23. Vilket är grymt tidigt för mig om man jämför med när jag slutar de andra dagarna. Och då slutar jag 5. Det enda dåliga med fredagar är att jag får äta lunch så sent som 12:15. Och nu i veckan har jag fått tillbaka mina lite äldre mössor som blev kvar i branden när det brann i mitt hus. Men såklart så klarade de ju sig. Det här är mössan som jag brukar ha på mig, nästan alltid. Det här är min första gröna mössa. Och det här är min första blåa mössa och min enda blåa mössa faktiskt. Den här gröna är inte skadad som den andra. Så nu har jag fan 3 mössor igen. Och igår åkte jag även till landet och jag kommer stanna här över hela helgen. Som vanligt. Så jag ska försöka spela in lite musik när jag ändå är här. Fast jag känner mig så jävla stressad över allting i hela världen och jag orkar inte. Pinigt! Veckans pinsamma kommentar kommer ifrån användaren Linnet Puff som skrev så här. En gång för typ 2 veckor sedan stod jag ute på min balkong och tyckte att jag såg min kompis där nere. Jag skyndade mig ut och tänkte sedan skrämma henne. Jag sprang rakt emot henne och skrek. Hon kollade konstigt på mig och då upptäckte jag att det var någon annan. Efter det kollade jag noga innan jag skrämmer någon. Skriv en pinsam kommentar här nere eller skicka ett pinsamt videosvar så kanske just du kommer med i min nästa lördagsvlogg. Veckans frågestund. Här kommer veckans 5 frågor och svar. Kunde du inte testa en gång att göra en video utan att redigera? Jag vet inte riktigt, kanske. Inte Saturday Vlog i alla fall. För Saturday Vlog brukar oftast vara 20 minuter innan jag klippt den. Och minst 10 minuter av de 20 minuterna sitter jag bara tyst och tänker, typ. Om jag skulle komma till ditt hus och krama dig och säga jag älskar dina vloggar, skulle du krama tbgs då? Ja, det skulle jag väl, fast det skulle nog vara lite läskigt att du kom till mitt hus. Lyssnar du på Shane Dawsons musik? Känns inte som din musiksmak. Eller kollar du på hans vloggar? Jag älskar både Shane Dawsons musik och vloggar. Och Shane Dawson. Är du kär i någon eller är du tillsammans med någon? Ja, faktiskt. Kom älskling. Var kommer ditt efternamn ifrån? Är det engelskt? Ja, jag är faktiskt halvbritt. Eller inte? Nej, men jag fick alltid höra när jag var liten att det kommer från typ Tyskland eller Belgien eller något sånt där. Vilket jag själv tycker låter lite konstigt för de stavar fan inte som mitt efternamn stavar. Fast det kan ju komma från Belgien eller Tyskland ändå. Det kan det ju göra. Men det är det jag har hört i alla fall, men jag vet inte om det stämmer. Skriv en fråga i en kommentar där nere eller lämna ett videosvar så kanske just du kommer med i min nästa lördagsvlogg. Veckans bilder. Veckans bilder. I förra veckans bilder bad jag er att ta kort på er själva när ni försökte se ut som mig. Och ni blev jättesnygga. Här kommer 5 bilder av er. Jag är jag och jag kommer alltid att vara jag. Filip kommer alltid att spela i samma lag. Och även om jag plötsligt till det gjordes idag, så är jag fortfarande jag. Jag är jag och jag är ingen annan. Jag är en fett snäll kille som rappar och älskar manga. Brukar bli kallad för en emo-rappare, men det är mest. Det som jag vill att ni ska skicka in till nästa veckans bilder är att ni ska ta kort på ert eget bajs. Nej, men tills nästa vecka vet jag faktiskt inte riktigt vad jag vill att ni ska ta bilder på. Jag vet! Tills nästa vecka vill jag att ni står så här på ett ben. Till sist vill jag bara berätta att min klädbutik nu har en ny design, nya kläder och nu även dammodeller. Så det skulle vara kul om ni gick in och kollade greywear.spreadshirt.se. Det kommer även att stå i outrot sen, så var lugna. Det var allt för denna veckan. Glöm inte att gilla, kommentera, dela på Facebook och Twitter och såklart prenumerera var det du är någonstans här kanske. Och så ses vi om högst en vecka igen. Ha det fett bra! Just idag är inget som det ska. Inget som det ska.